Hej och välkomna till detta avsnittet av Every Fish Counts. Idag är vi i brännvinstammarna i Skåne. Ja, det är ju ett nygammalt vatten kanske kan man säga. Eller ett vatten som inte har haft alla sorters fiskar som det finns just idag. De har ju tidigare haft regnbåge och öring och nu så har de även satt röding. Det är ju superspännande ju. Ja, det är ju en av grejerna som har lockat hit oss, just rödingen. Det är ju en fisk som inte vi kan få tag i här på våra södra breddgrader. Nej, då blir det ju fjällen i så fall. Ja. Mm. Så att, ja, det ser vi fram emot att försöka locka upp en sån fin. Jag hoppas de har sån här röd, fin buk och fina, vita, fina kanter och så. Det hade ju varit perfekt. Så. Ja, alltså Skåne har ju ganska mycket att erbjuda när det gäller fiske ju, men just här är det lite speciellt för det är ju sådana här klarvattensjöar. Det är ju något källdrag lite längre upp här som gör att vattnet blir alldeles kristallklart och håller 8 grader året runt. Mm. Så att det passar ju bra att sätta röding också. Ja, de har ju förutsättningarna för att det ska lyckas helt enkelt. Ja. Så det ska bli jäkligt spännande att se. Kanske kan vi ta en trippel också. Det hade ju varit jävligt roligt. Ja, det hade ju varit något. Och så får vi väl återkomma till dagens flugor. Om en liten stund. Ja. Nu vakar det här bakom oss. Nu blir man ju fiskesugen, hör du. Ja. Vad är det vi brukar säga? Every fish counts. Ja. Var du på den svarte? Wiggle. Och jag hade en som jagade nymfen. Hur känns detta? Ja, det är häftigt. Nu ska vi se. Röding blir grönare, men jag tror inte det. Nej, en regnbåge. Backar du upp den nu? Lite till. Där. Ja. Titta vilken fisk. Jäklar vad fin. Vad hög han är. Ja. Japp. Man är helt galen ju. Ja, det är nog lika bra det. Oj. Jäklar vad stark.
Oj, oj, oj. Är det fart? Ja. Är det fart? Ja, jag märkte det inom mig. Nice. Ja. Det, ja. Snyggt. Första i brännvinsdammarna. Första i brännvinsdammarna på en liten svart nymf med röd stjärt. Det är grejer det. Strategin funkar.
Torrflugekungen. Svart liten klinkhammer. Ja. Oj. Fint. Efter grenarna där. Vad har fått i den? Sakta hemtagen wiggle worm längs botten. Wiggle worm, det är grejer. Lite regnbåge. Jävlar vad pigg han var. Tycker jag överlag de har jäkla bra tryck i bågarna här. Andreas fisk på igen. Vad är det för något denna gången? Båge. Hängbåge. Ja. Härligt. Och flugan? Wiggle worm. Wiggle worm. Jag säger som snoken, den sitter inte bra. Stark. Ja. Lite fin regnbåge. Yeah.
Han är satt nog rätt bra ändå. Ja, fint. Röding. Ja! Där satt han. Fy fan. En röding. Åh, vilka fina färger. Fy fan vad coolt. Ja, måste. Oj. Vända något annat hållet. Shit. Oj. Röding lekt direkt. Oj. Bra jobbat. Harara. Harara. Ja. Kanske ska byta till harara jag med. Ja, det var ju det. Första herre tog det ju. Ja. Ut igen. Ja. Det är naturligt som gäller. Ja, det verkar så. Ska du vara under vattnet redan nu, tänker du? Ja, jag följer med den. Dagens fluga för Peter. Ja, det är så att jag har valt en liten svart klinkhammer. Den påminner om väldigt mycket egentligen, och jag har ju sett att fiskarna har varit uppe och ätit frekvent egentligen hela dagen faktiskt. Och det blev ju så att plötsligt så högg det ju på den här. Och en härlig fight. Riktigt fin fisk. Och en hel och fin fena. Det är som man vill ha det. Ja, vi nötte ju en del på dem innan vi, eller du hittade vad som vad de tog på helt enkelt. Ja, vi provade många torresar där. Och ja, nej. Så plötsligt så först högg det och så missade jag mothugget och så slängde jag ut igen och då högg den igen. Så att, nej, jag väljer den. Frågan för dagen. Klinkhammer. Klassiker. Det är bra. Ja, då är det Andreas tur att prata om sin fluga för dagen. Vad har du valt och varför? Jag har valt haröra. Även det är en klassiker. Anledningen till detta är ju att jag fick en röding på denna här tidigare idag. Och röding är ju något som jag har suktat efter länge. Så det var ju en härlig känsla att se det där röda blänket i vattnet. Ja, och nervöst också. Ja, det var inga tveksamheter när den högg heller. Nej, först ett hugg och sen ut igen flugan och sen så satt den. Ja, den var fantastiskt fin ju. Ja. Jäkligt roligt. Ja. Så att jag får nog välja denna. Det stod lite i valet och kvalet mellan Wiggle Worm och denna. Men haröra och röding, det räcker. Check på den. Ja. Då är vi färdiga här för dagen i brännvinsdammarna utanför Vinslöv i Skåne.
Ja, vi har haft en kanon då. Ja, för tusan. Jättefint väder. Jättetrevligt folk som jobbar här och driver stället. Mm. Och fiske har vi fått med. Ja. Mm. Två fina dammar. Precis kristallklara. Mm. Det är lite sådär fjällenkänsla när det gäller vattnet. Mm. Det är det. Vi hade lite otur då med att det hade blåst den hela dagen innan. Så det var lite höstlöv från bokträden här på vattnet. Men i övrigt så... Ja, var det toppen. Ja. Naturen kan man inte rå över. Nej. Och jag kan bara tänka mig vilken panoramavy det är på våren när bokarna slår ut här. Ja, det är ljusgröna. Vansinnigt vackert när man går här och även nu i höstfärgerna. Ja, absolut. Så att, ja. Ja, och vi kom ju hit för att vi visste att det fanns chans på röding. Mm. Och det blev det. Det blev det. Ja. Jäkligt kul. Det är en art som jag har suktat efter i många år. Ja, du är nöjd för fin. Ja, så det var härligt. Ja. Så att mission accomplished. Absolut. Vinslöv, brännvinstammarna. Vi kommer garanterat hit igen. Det gör vi, absolut. Och vi har testat tre metoder och fått fisk på tre metoder. Mm. Ja. Torrfluga, bovi, nymf. Ja. Mm. Man kan ju inte vara annat än nöjd. Nej. Kan nog ställa. Mm. Åk hit om ni har möjlighet. Men framförallt, glöm inte prenumerera på kanalen. Och ge oss en tumme upp om ni gillar det vi gör. Precis. Ja, vad är det vi brukar säga? Every fish counts.